Välkomna in i ladan här på gården, och framför mig här så ligger mina jaktvapen, och det är det vi ska ta ett snack om idag. Och det här är ju ett betalt annonssamarbete med Saco, som jag har jobbat med länge under många år. Och haft en studsare från Frankie. Och den är jag ju galet nöjd med. Det är en bra liksom så här instegsbössa för dig som vill börja jaga. Och många anledningar att den är i syntet, så den är inte så där jätteömtålig. Och det passar ju mig också när jag är ute i skogen och springer. Jag går oftast som hundförare kanske, och då passar det väldigt, väldigt bra. Samt att den ligger väldigt, väldigt bra i pris. Och en fördel med det här som jag tycker också är att den här, som då också kanske ska nämnas, heter Frankie Horizon och är den första studsaren ifrån just märket Frankie, som är en italiensk tillverkare av framförallt och till en början hagelvapen, som vi ska prata om lite senare. Den här bössan har jag använt flitigt och är väldigt, väldigt nöjd med. Den är otroligt stabil och träffsäker trots att jag har sprungit runt i skogen. Jag brukar alltid provskjuta mina vapen någon gång per säsong, eller några gånger per säsong ska sägas, när man har varit ute och gått i skogen. För man vet aldrig om man stöter i lite grann, och då kan det vara bra att provskjuta efter jakten. Och jag har aldrig haft något problem, trots att man har kanske stött i någonstans, så har den hållit sig stabil ändå. En annan sak som jag tycker är väldigt uppskattat med just det här vapnet, och det här splittar ju rätt många. Den här har liksom inget löstagbart magasin, utan det här är en gammal klassisk variant som där magasinet, eller vad vi ska kalla det, ligger inbyggt i själva bössan, och ett magasin som ramlar ner på det här sättet. Och varför jag tycker att det är så skönt, det är för att jag är van med det från mitt tidigare vapen som jag hade. Och sen så är det så här att då har man alltid med sig sitt magasin. Jag är ju kan ibland ha många tankar i huvudet, och speciellt när man ska till fastlandet och jaga, så vill man ju ha med sig allting, och då vill man inte att magasinet ligger kvar i vapenskåpet. Det här gör ju också att man laddar bössan uppifrån och inte liksom underifrån, som man kanske skulle ha gjort med ett magasin. Slutstycket tas loss som en helt vanlig studsare. Och för er som är lite nya med vapen, så är ju det här som är kallas den vitala delen på det här vapnet. I studsare, de flesta kan man väl säga, så är ju slutstycke, som det här kallas också, den vitala delen. Den vitala delen är den del som gör vapnet brukbart, så att du faktiskt kan skjuta med den. Och om du inte använder vapnet eller reser med vapnet eller efter avslutad jakt, så ska slutstycket tas ur vapnet. Och på det här vapnet har jag en Steiner-kikare som jag också är super, super nöjd med. Om ni såg avsnittet för några år sedan med Emilia när vi jagade toppfågel, så var ju jag och satte på det här siktet hos Patrik på Saco. Nej, men så egentligen, det är inte så mycket mer att orda om. Det är väl bara att vi hänger på den här och så skjuter vi in den. Och jag vill slå ett slag för Patrik på Saco, och deras YouTube-kanal är sjukt bra. Väldigt informativ om just vapnena, siktet och mycket runt omkring. Så när du väl ska köpa ett vapen, eller om du bara är intresserad av att veta mera kring just de här bössorna som jag har här idag, så gå in på Sacos YouTube-kanal och kika där. Jag länkar allting ner i beskrivningen. Den här kan jag verkligen slå ett slag för. Jag tycker att den är super, super bra. Den kommer också gängad för att kunna montera på mynningsbroms eller en ljuddämpare.
Någonting som också är väldigt bra som jag har varit med om tidigare med mina vapen, det är att fästet för själva vapenremmen är ingjutet i vapnet, vilket gör att den inte går sönder på det samma sätt. Den här franken har jag i en kaliber som heter 308 Winchester. Och det finns många olika typer av ammunition som man kan använda till den här. Och det beror ju lite på så här, vad du tycker är bäst att jaga med för stunden. Vilken typ av djur ska du jaga? Och vad vill du ha för effekt av patronerna? Och sen så finns det ju självklart patroner med övningsammunition. Och den största skillnaden mellan övningsammunition och annan ammunition, det är ju att övningsammunitionen är fullmantad. Alltså den är helkapslad, själva kulan. Det finns ingen yta som gör att vid anträffningstillfället, när man träffar målet, så ska ju en kula man jagar med fläka upp sig och ge en större anslagsenergi in i där man träffar. De helmantlade patronerna, de gör inte så. Därför får man inte jaga med dem. Förutom när man kanske jagar toppfågel, då har man helmantlade patroner. Nu är det nog pratat om min studsare. Det är inte egentligen därför jag står här ute. För jag har fått ett nytt vapen från Frankie. Ett hagelvapen som passar väldigt bra här på Gotland. För att vi jagar ju mest med hagel. Och det är den vi ska ta en liten djupare titt på nu. Och det här är alltså mitt senaste tillskott i familjen. Det är en Frankie Affinity 3, eller 3 som vi också säger. Jag har inte känt och klämt på den här så mycket. Jag har framförallt inte provat den, och det är det vi ska göra idag. Jag har kollat på Patricks härliga video på deras YouTube-kanal om den här såklart. Där får jag reda på att den har ett magasin efter svensk standard som får plats med 2 patroner och 1 patron i loppet. Den har en röd prick eller anvisning som gör att man lätt hittar den siktet liksom när man lägger an. Även ett väldigt, väldigt skönt grepp nu när jag känner den så här. Samt att jag tycker att den här kamoufleringen, den finns i lite olika färger. Men just den här typen av kamouflering passar väldigt bra på Gotland med det lite karga landskapet. Och det här är en halvautomat som är rekylomladdande. Någonting som jag tycker är väldigt intressant här, det är ju att vanligtvis så är ju själva framstocken som är den vitala delen. Men i ett sånt här vapen, och det är bra att veta också, är ju inte den vital. Men med den här lilla skruvanordningen som jag sprisskruvade loss kan du fortsätta att skjuta med den här. Och den lilla knappen här, alltså den lilla skruvanordningen, är ju det som gör det här obrukbart. För nu kan du liksom inte, skulle du skjuta med det här, alltså det är helt omöjligt. Någonting som den också kommer med är ju dessa 4 skimsen som gör att man kan justera själva gradantalet på hur den här delen av bössan ligger an. Så att man kan både justera ner och i sidled för att du ska få den anpassad efter dig och din anläggning. Den kommer med 3 choker, och det är det som vi ska testa idag. För jag har alltid varit intresserad av hur pass stor skillnad är det när man byter choker i ett vapen. Och choker är ju någonting som förändrar träffbilden, kan vi säga. Spridningen på haglet. Så jag har en masonitskiva som vi ska gå ut och skjuta 3 stycken skott på samma avstånd och se vilken skillnad det gör med de här chokerna. Och den kommer ju då med 3 stycken, en som är full öppen, en som är mellan och en som är mindre. Jag tror att vi skruvar i den minsta av de här och ser hur den funkar. Då har jag ställt upp en masonitskiva här. Alltså jag vill ju att det ska vara någonting så att vi kan se rätt tydligt vart träffarna tar och hur stor spridning det är. Och så kommer jag inte stå jättelångt ifrån, utan jag kommer stå ganska så nära. Jag kanske kommer stå en 15 meter ifrån för att se skillnaden. Och det är väl bara dra igång helt enkelt. Och nu så ska vi byta chok. Och öppna upp den lite grann.
Dumt nog så sköter jag ju mitten nu. Men jag vet ju att mitten är den som är minst öppen helt enkelt. Och så kör vi mellan nu då. Så får vi se vad det ger. 15 meter kör vi. Kom hit. Och sen så byter vi chok igen till den som är mest öppen. Och nu kommer vi till det superintressanta här. Det är rätt så stor skillnad faktiskt. Så här ser ju resultatet ut. Och jag gjorde så att jag vitmålade hela ytan nu i efterhand för att ni ska se tydligare liksom hur haglet har träffat. Och det är ju jättetydligt det här. Och väldigt, väldigt intressant faktiskt att testa det här. Alltså prova det här hemma också så att ni får en känsla av hur era vapnen agerar. Då är ju den i mitten är ju den som är minst. Alltså den som är tajtast chok. Och den ger ju liksom en 10-15 centimeters liten oval träffbild. Och mellan är ju nästan dubbelt så stor och lite liksom bättre spridning i en cirkel. Och den helt öppna är ju väldigt stor liksom. Och på det avståndet som jag stod, typ 15 meter, så ger ju det där en ganska stor träffbild. Och tänk då liksom på 30 meter. Så är det ju en enorm spridning av den där helt öppna. Alla tre håller ihop haglet väldigt, väldigt bra. Förutom kanske den mellersta där av någon anledning så är det ett hagel som hamnar på sidan om. Liksom. Och superintressant här. Nu så ska jag avsluta med lite hagelskytte tänker jag. Och liksom verkligen känna in vapnet och lära känna bössan och verkligen vara trygg med den sen när vi väl ska ut och jaga skarpt med den här. Tills nästa gång vi ses så hoppas jag att ni har prenumererat på kanalen. Gå in och kolla på Patriks videosar på Sakos YouTube-kanal också. Och prenumerera på den kanalen också för det kommer sjukt många välproducerade och väldigt informativa och matnyttiga videosar på just Sakos YouTube. Och man lär sig väldigt, väldigt mycket. Tills nästa gång vi ses får ni ha det jättebra. Glöm inte bort att ta hand om varandra. Hej då! En sak som jag också glömde, det är att använda skyddsglasögon. Jag har köpt skyddsglasögon, men jag glömde dem. Så speciellt när ni skjuter lerduva, man vet aldrig om det är en duva kastas iväg åt fel håll och träffar dina ögon. Och det är inget bra. Nu lyckligtvis så klarar jag mig idag, men jag brukar ha det annars, bara så att ni vet. Så! Nu åker det här in i vapenskåpet tills nästa gång vi ska jaga. Tills dess får ni ha det jättebra. Tack Sako för ett jättefint samarbete. Och vi ses snart igen. Ha det gott. Hej då.